Ja, då går vi in i pass två här som då släpper lite grann arbetsmiljöfokus och går in lite mer på att leda och chefa på distans. Men ändå med någon form av arbetsmiljöperspektiv som bas. Och jag tänkte börja lite grann här att påminna om eller att det här, just arbetet är ju i grunden en, det man kan kalla för en friskfaktor. Alltså vi ser i livsstilsforskningen så att människor som är i arbete mår ju generellt sett bättre än de som inte är det. Även om vi kontrollerar för såna här faktorer som sjukdom eller socioekonomisk status och såna här saker, så kommer vi ändå se att de som arbetar är generellt sett friskare. Om man tillskriver detta såna här faktorer som just att man har, det ger en struktur och rutin för dagen, man får den här samhörigheten, man kan känna att man får med andra och man kan få det något större. Man så att säga, får utveckla sig själv och skapa och vara kreativ förhoppningsvis i sitt arbete och visa sin kompetens. Och det här är sånt som ja, på något vis har inte förstörts men förändrats av att arbeta under en pandemi. Kanske framförallt det här med sociala kontakter och samhörighet har ju ändrats väldigt påtagligt för dem som kanske är vana att sitta på just på en institution eller på en arbetsplats, på en avdelning och ha massa kollegor runt sig som inte har det längre. Och för all del också det här kompetenskännandet, om man exempelvis är lärare och inte längre kan stå och föreläsa på det sättet man är van vid och sådana saker, få den feedback man är van vid och få vid en föreläsning, kommer ju också förändrat. Så det här har ju förändrat förutsättningarna för arbetet och därigenom också det sättet vi leder vårt arbete har också förändrats. Och jag tänker att det uppstår ett antal dilemman vid distansarbete. För att visa lite, ska jag säga, spännvidder här så är det ju det många vittnar om, att man ser att man kanske arbetar för mycket. Alltså man sitter och jobbar hemma, man kan koncentrera sig på ett annat sätt, vilket för viss del är bra. Men dagen delas inte kanske upp på samma naturliga sätt som den gör när man sitter på ett kontor. Det är ingen som knackar på och ber om att man ska fråga om man ska hänga med på lunch. Det blir ingen liten promenad från möte 1 till möte 2. Utan man klickar sig bara vidare till nästa möte och direkt in i nästa situation utan de här små pauserna. Och för all del andra sidan så kan det vara ett problem att man arbetar för lite. Man har inte samma kanske förväntning eller press på sig och känner att man då kan ägna sig. Det är lätt att man går ut och krattar lite löv eller tittar på ett avsnitt till på Netflix, det kan vara för någonting som gör. Så det är liksom andra sidan av myntet. Vi kan se att träffar vi skulle behöva ha. Många av er har ju vittnat om det här med att inte kunna följa upp och se medarbetare, se hur de har det. De här träffarna blir inte av. Vi kanske inte kan ha kreativa, utvecklande möten på samma sätt. Å andra sidan spektrat då, så kanske vi träffas för ofta och riskerar att sätta en smittspridning och inte följa de rekommendationer som då kommer från exempelvis Folkhälsomyndigheten. Vi ser att vissa mår väldigt bra av att jobba hemifrån. Som vi vittnar om minskad stress och lättare att få sitt jobb gjort. Och andra vittnar om att de mår dåligt att vara hemma och var kanske socialt isolerade eller känner sig faktiskt stressade av att vara hemma av olika skäl. Jag tror det var någon som tog upp här också att hemmiljön kan vara sån att det är svårt att koncentrera sig för att arbete gjort hemma. Man kanske inte har någon bra arbetsplats. Det kan vara mycket andra ljud. Barn som är hemma, vad det kan vara för någonting. Och som jag har varit inne på det här, just att inte se hur folk mår, inte se vad folk gör, inte se de här uppkomna behoven förrän de kanske blir ganska påtagliga. Inte förrän det har gått ganska långt kanske man som chef uppmärksammas på att någonting inte funkar som det ska. Ja, jag har varit inne på flera av de här sakerna tidigare. Så det här är i vart fall olika dilemman, tänker jag, som ni har ställts inför och står inför nu. Jag tänkte egentligen ägna mig åt att ge er några lite handfasta råd och tips utifrån mitt perspektiv. Hur man kan tänka lite runt det här att leda då under corona. Och sådana här vanligt uttalande är liksom att när vår förmåga tar slut så behöver struktur ta vid. När vi inte spontant kan lösa saker så behöver vi börja strukturera oss och organisera oss på olika sätt för att kunna möta de här utmaningarna. Och
det finns, jag tänker hela vår situation, eller var i alla fall för något år, ett och ett halvt år sedan, anpassad för att fungera på ett visst sätt. Våra förväntningar och normer, allting liksom skapade för att ha det här arbetet då, på en arbetsplats, på universitetet, på en arbetsplats. Och det här har liksom förändrats. Och då, en viktig grej är just det här, tänker jag, är just det här med uppföljning av människor. Kanske både ur deras uppgifter beroende på vilken tjänst man har, men också kanske framförallt utifrån hur mår man och hur har man det, alltså att ha det arbetsmiljöansvaret som chef och ledare. Och när vi inte längre kan, så att säga, ägna oss åt management by walking around och gå runt och se vem som är på plats och inte, och kanske känna av lite hur någon har det, eller höra om det är några höjda röster någonstans, eller bara få en känsla för människor, så behöver vi börja följa upp det här på andra sätt, och då med struktur, skulle jag säga, för att få det att fungera. Mitt tips skulle vara att helt sonika upprätta exempelvis ett Excel-ark med de människor du har någon arbetsmiljöansvar för. Och sen börja dokumentera när du har någon form av kontakt med dem. För att se, när har vi stämt av och kollat av hur läget var? Hur länge sedan var det? Vem behöver jag vända mig till så att jag får den här regelbundna avstämningen? Och jag kan väl tycka, och det är alltid lätt att sitta på läktaren och göra mål, men jag kan väl tycka att det, att varje fall varannan vecka någonting är rimligt att man har kontakt med dem man har ett arbetsmiljöansvar för. Som en form av miniminivå. Och jag förstår att för många innebär det här en arbetsökning än vad man kanske haft innan. Men det är en, skulle jag säga, som en konsekvens då av den här rådande situationen. Sen har vi det här med någon form av psykologiskt och för all del formellt kontrakt då. Vad gäller när vi jobbar hemifrån? Vi har ju massa normer runt vad som gäller när vi har det som vi hade det förut. Men vad gäller nu då? Exempelvis det här med arbetstider. Vad gäller när man jobbar hemifrån? Gäller samma saker som när vi hade ett kontorsarbete? Är det fortfarande fasta arbetstider som jag förväntar mig av mina medarbetare? Eller har man kanske en helt annan frihet nu att arbeta när det passar, när man sitter hemifrån? Är det kanske nödvändigt att ha en helt annan frihet när man arbetar hemifrån utifrån de förutsättningar som råder där? Vad har vi förväntningar gällande tillgänglighet? Ska man alltid vara tillgänglig i telefon vissa tider eller via mejl? Hur ser vi på det här? Hur ser vi på gränsen mellan fritid och arbetstid? Och det här med raster. Vi skulle nog tycka att det var ganska konstigt om vi gick förbi någons arbetsrum och de satt med fötterna på bordet och tittade och kollade på en tv-serie klockan 2 på eftermiddagen på universitetet. Men det kanske är ett helt okej beteende när vi är hemma. Eller liksom hur ska vi förhålla oss till de här gränsdragningarna mellan arbete? Och den hänger ihop med första frågan med arbetstid lite grann. Är det okej så att säga att lägga en halv dag på att göra någonting helt annat som man behöver göra hemma under en arbetsvecka? Hur ser vi på det här? Jag tycker det här är viktigt, just att vi har någon form av samtal runt det här och förtydliga liksom kanske hur förväntan ser ut nu. Ja, möten. Hur följer vi upp och håller kontakt? Påminna om också det här att när man arbetar någon annanstans än på en arbetsplats, så ökar också ansvaret på den enskilda medarbetaren att rapportera och informera om arbetsmiljöförhållanden. Man brukar säga att den som rår över ett arbetsställe, det här är arbetsmiljöjuridik här, men den som rår över ett arbetsställe har stort ansvar för att se till att den har en god arbetsmiljö, oavsett så att säga vem som är chef. Det innebär exempelvis att vi på SLU så har vi stort ansvar för de som är konsulter, om de arbetar i våra lokaler, även fast de inte är anställda av oss. Och här får ju då den som arbetar hemma ett större ansvar för sin egen arbetsmiljö, och är också skyldig då att informera och rapportera om risker som finns i arbetet. Och det kan vara bra att påminna om. Jag vet att vissa har jobbat med såna här Rise and Shine-möten, att man inte hela avdelningar säger, men att man i mindre arbetsgrupper, kanske i en forskargrupp eller i en liten enhet eller så, att man träffas varje morgon digitalt och stämmer av. God morgon, hur är läget? Vad ska du göra idag? Och sen så kan man ha någon form av avslutande möte också vid dagens slut, som ett sätt att formalisera en social kontakt. Bild nummer två. Att
våga ta kontakt och fråga om hur man har mår och har det. Jag har varit lite inne på det redan. Men just att undersöka den här hemsituationen, eller för all del då kanske sommarställssituationen. Och här finns det vissa sådana saker som vi vet förekommer, men som är svåra att prata om. Våld i hemmet exempelvis. Att man trångboddhet, svårigheter med kanske hemmavarande barn, konflikter med sin, som inte behöver innehålla våld, som finns i hemmet och sådana saker som är svåra och jobbiga för en, som påverkar hälsan negativt. Här tycker jag det är ganska bra att ha någon form av ganska så här, lite formell liksom checklista. Och säga att här är några frågor som jag ställer till alla som jobbar hemifrån. Och det innebär inte att jag tror att du har så här någonting, men jag behöver ställa frågan. Hur är det med konfliktnivån hemma? Förekommer det någon våld när du arbetar hemifrån? Och det här är sånt som även sjukvården kämpar med att ställa såna här frågor. Och det vi vet är ju när vi studerar det här ganska strukturerat är att det är när frågorna ställs som också man får svar. Oftast kommer informationen inte fram om frågorna inte också ställs. Så att jag vill liksom lyfta den frågan också. Har man mer oro än vanligt? Är det någonting här nu som man kan ha närstående som är svårt sjuka eller som är riskgrupper? Man kanske själv är väldigt orolig för sin egen hälsa, att man finns en oro för smitta. Att också de här sakerna att lyfta upp och prata om det. En sån här grundregel också när det kommer till egentligen mående. Folk frågar ofta, vad är liksom såna här signaler som gör man ska vara vaksam på? Och den första signalen ska jag säga, det är det här med att dra sig undan. Människor som inte längre kopplar upp sig mot de mötena som man har, som inte undviker kanske olika kontaktförsök man gör, det är en sån här varningssignal att, så att säga, agera vidare på och inte ge sig, så att säga. Det är inte okej för en medarbetare eller vem som helst att gömma sig, så att säga, bakom att nu är det en pandemi och därför så vill jag inte träffa någon eller jag vill inte ha någon kontakt med någon. Utan det är en varningssignal att någonting inte riktigt står rätt till. En annan sån här varningssignal, ska jag säga, det är ju, eller tidig indikator snarare, det är ju det här med när folk har svårt att sova. Det är liksom första frågan runt mående, liksom, hur sover du? Och när sömnen är rubbad så är det oftast den första signalen på att man är på väg åt fel håll hälsomässigt. Som Katrin varit inne på, använd skyddsombud och sådana saker som ett stöd i att följa upp medarbetare. Det kan vara ibland lättare att prata med en kollega om vissa saker än det kan vara att prata med sin chef. Har du själv väldigt många direkt underställda, använd olika typer av strukturer med mellanchefer på något sätt som gör att man kan dela på den här uppföljningsbördan. Ja, sista bilden här med lite konkreta råd, lite som Kristina var inne på här. Jag skulle säga också liksom att en spaning här är att det här med distansarbete, det är här för att stanna under en, i vart fall minst en överskådlig framtid. Och det handlar mycket som chef och ledare att anpassa sig till det nu. Det går inte längre att tala om en temporär situation, tror jag. Jag ser det mycket troende i det här, utan det handlar om att börja anpassa sig till det. Och en viktig grej av det här, det är ju att behärska olika typer av digitala verktyg, att kunna leda möten på distans, att kunna genomföra olika typer av, ja, inte minst möten med hjälp av verktyg som exempelvis, ja, med Zoom och Padlet och känner man inte att man behärskar dem, så är det dags och hög tid att ta hjälp, så att säga, och lära sig det i så fall. Och med det sagt så, som vi varit inne på också innan det här, att distansarbete är ju, så att säga, det är ju snarare, ska säga, det känns ju som en så här samhällsförändring som är på gång. Men det är ännu i vart fall ingen mänsklig rättighet att, så att säga, få jobba hemifrån. Utan verksamhetens behov styr, rent juridiskt i alla fall, så bestämmer, även om jag förstått det komplicerat för en perfekt, så bestämmer den som har chefskapet då var arbetet sker någonstans. Och det är också helt inom ert mandat att säga att till någon, nej, du får inte arbeta hemifrån, du behöver arbeta på kontoret, och sen kunna motivera det beslutet även under rådande pandemi. Jag tror att ni kommer behöva fler en-till-en-möten.
när ni arbetar digitalt. Och i alla fall möten i mycket mindre grupper. Jag har ofta ställt den frågan till chefer och till kurser som jag håller. Vad funkar bäst? Och många verkar tycka att någonstans mellan 3 och 5 personer är en bra grupp att ta ett digitalt möte i. Men fler än så blir det svårt. Jag har varit inne på det här med promenadmöten och hembesök. Jag vill påminna om också att det faktiskt också går att träffas fysiskt, fortfarande. Men det blir precis svårare för sig här med 8-personersregeln. Men det går så att säga anpassa, dela upp sig, ha avstånd, coronasäkra på olika sätt. Så går det också att träffas fysiskt. Och det behövs ibland när vi ska exempelvis brainstorma eller jobba väl kreativt eller så funkar det på ett helt annat sätt när vi träffas live. Och vissa arbeten för all del är sådana som bara kan ske på plats. Labbarbete, djursjukhus etc. Lita på din andras magkänsla skrev jag här. Och det vill också lite grann koppla till här, ska folk jobba på distans eller inte? Känns det som att det här funkar bra? Funkar det tillräckligt bra? Gör det inte det? Varför inte? Det verkar inte funka, någonting stämmer inte. Då är det liksom, tycker jag, goda skäl att gå vidare med att fundera på kanske andra lösningar att man sitter och jobbar hemma.